vi placera oss på golvet. Och nu ska vi jobba mycket med bålen här. Så att placera dig på golvet. Huvudet är ganska nära väggen. Så kommer du sedan placera händerna mot väggen. Så tänk på att trycka händerna mot så att du pressar ordentligt. Lyfter upp båda benen så att du har dem ungefär 90 grader. Och tänk på att tryck ner revbenen lite här. Pressa dem neråt. Så tar du ett djupt andetag. Och när du andas ut, sträck ut det ena benet så långt du känner att du kan. Och tänk på att behålla trycket här i bålen. Hela tiden pressa ner ryggen mot golvet. En gång till, andas in. Andas ut, sträcker ut benet. Och fortsätt där. Och alternera.